I januari 1989 levererades statsisbrytaren Oden från Arendalsvarvet i Göteborg. Oden byggdes för att ersätta de två äldre och mindre isbrytarna Thule och Gamla Oden. Och Nya Oden har haft en avgörande roll i svensk polarforskning. Polarforskningssekretariatet och Sjöfartsverket, som först hyrde och sen blev ägare till Oden, samarbetade från start. Den nya isbrytaren skulle användas till isbrytarassistans i Bottenviken om vintrarna och till polarforskning i Arktis om somrarna. Oden, som är en av världens kraftfullaste isbrytare, har alltid väckt uppmärksamhet med sin annorlunda skrovform som är till för att minska friktionen mot isen. Och just formen har inspirerat till en del nya namn på fartyget. Det berättar Anders Backman, tidigare isbrytardirektör och kapten på Oden. Ja, det finns många öknamn. Från Älgläpp till Dolly Parton. Och Dolly Parton kommer mera in på att just det här för breda förskeppet och den smala akten ger en liten svängande rörelse. Det var förresten kamraterna på tyska forskningsfartyget Polarstern som gick efter oss 1991 när vi så småningom kom till Nordpolen som gav oss det öknamnet. Och det var ett positivt öknamn. Oden blev tillsammans med Polarstern första icke-atomdrivna fartyg att nå självaste Nordpolen. Anders Backman var kapten och minns stämningen ombord. Det fanns väl en del spänning ombord när vi började närma oss Nordpolen. Och 1991 års navigationsinstrument, de visste inte hur man skulle hantera alla longiturerna som kom så tätt tillsammans att några hundra meter ifrån Nordpolen så stod det error överallt. Det gjorde ju stämningen ytterligare förtätad. Minns du känslan när det var precis framme? Ja, vi funderade på om vi skulle säga att göstaken som vi ska, alltså flaggan mitt i förskeppet, eller om det är bryggan som ska vara på Nordpolen. För vi var där bara en mycket kort stund eftersom Nordpolen ligger ju på ett hav med drivande is. Alltså stoppar man så driver man ju bort då, hela tiden. Så vi var i alla fall där så att vi hade Nordpolen, geografiska Nordpolen, vertikalt rätt under mitten på fartyget. Och sen så gick vi och förtöjde vid ett flak som var lite mer lämpat för förtöjning några hundra meter därifrån. Och det gjorde Polarstern också. Sen träffades alla på isen då. Det har blivit ganska många Nordpolsbesök för Oden sedan dess. Och att som expeditionsdeltagare komma hem och kunna berätta att man har varit på Nordpolen är förstås angenämt. Men viktigast är ändå det uträttade forskningsarbetet. Och det är det som Anders Backman är mest stolt över när han tänker tillbaka på Arktisexpeditionen 1991. Den vetenskapliga ledaren, professor Leif Andersson, han skrev, kom jag ihåg, i sitt företal till slutrapporten att Oden har under den här expeditionen samlat mera prover än vad man sammanlagt har gjort under alla tidigare polarexpeditioner. Vetenskaplig ledare på den första resan till Nordpolen var, som Anders Backman nyss sa, Leif Andersson, som redan då var något av en veteran i polarforskningssammanhang och som bland annat var med på Ymer-expeditionen 1980. Men att vara med om att nå Nordpolen med ett icke-nukleärt fartyg för första gången är förstås en speciell händelse även för en van polarresenär. Det rönte en viss uppmärksamhet. Vi fick telegram ifrån både kungen och admiral Lundvall. De ringde ifrån, på den tiden fanns ju inte satellittelefoner, det var ju radio via Longyearbyen radio, så det var långvågsradiokommunikation. De ringde ifrån Aktuellt på tv. När jag kom hem sen upptäckte jag, hade min bror fotograferat tv-rutan och då visade det sig att de hade lagt ut bild på den gamla Oden isbrytaren som hade nått Nordpolen, så det var lite extra kul. Men det var många människor som ringde från
ifrån Polen och hem, och telegrafisten i Långjärbyn, Svalbard Radio. De hade aldrig varit med om att någon ringde från Nordpolen eller radiosamtal. Så att alla samtal, de hade en polminut. Det var tiden att taxa. Den här expeditionen var ju ett viktigt steg, framförallt i det internationella samarbetet. Vi hade ju någonting att ta med oss in i samarbetet, ett fartyg, en plattform, som gjorde att vi också fick möjlighet att delta på andra länders fartyg. Inte bara inom oceanografin, det var ju flera andra discipliner. Vi hade ju både meteorologi och isforskning med på 91 års expedition. Och de verksamheterna, de var ju också ute och hade en stor framtid framför sig. Personligen har jag ju varit med på ett antal expeditioner efter dess, men det blir ju färre och färre expeditioner med åren. Man blir ju både bekvämare och bortskämd, och också så får man ha lite andra uppgifter här i livet. För att en expedition med orden ska bli lyckad så är det många olika yrkesmänniskor som måste samarbeta. En viktig person är meteorologen, och han har ofta hetat Bertil Larsson. Alla satsar ju i sina program med att det går att genomföra alla aktiviteter alltid. Så kommer då vädret och lägger hinder på detta. Antingen blåser det för mycket, eller också är det som sagt var för dåligt flygväder. Det är dåligt väder överhuvudtaget. Man kan inte plocka ut fåglar för orienteringsflygning när det är minus 10 grader. Det är inte snällt mot djuren. Så det är oftast en begränsande faktor, och det blir då en uppgift att tala om hur kommer det bli, framförallt i närtid, men också låt oss säga om en 3-4 dagar. För då kanske man kan lägga om i sitt forskningsprogram med hänsyn till väderfaktorn. Oavsett om solen skiner eller inte, när det kurrar i magen så är personalen i matsalen ändå de viktigaste ombord. Och kocken Lasse Andersson, han vet vilken mat han ska laga när Bertil Larssons prognoser pekar mot storm. Jag föredrar ju det är potatismos och en korv. Så upp med en kladd mos på tallriken och så trycker du fast korven i mosen, och sen så har du allt där, så kan du äta det med en gaffel bara. Det är det enklaste för min del, tycker jag. Det varierar ju. Många kockar vet ju, kör ju så kallad stormsoppa ner med allt i en kastrull och sen så upp med det. Men jag tycker att korv är det enklaste. Nej, ingen stormsoppa i Lasses kabyss, men gärna ärtsoppa varje torsdag. Ärtorna som serveras med varm punch och pannkakor tillhör de mest populära rätterna ombord. Ärtsoppa är väldigt populärt. Framförallt bland forskarna är det väldigt uppskattat. Bland de amerikanska gäster och sånt är det just det här med punch och pannkakor och sånt där. Så att de uppskattar det. Jag ser ju fram emot många gånger. Man hör redan på onsdag när de börjar prata om att imorgon är det ärtsoppa. Men annars är det väl stort sett, de är nöjda de flesta.